idag är onsdag den 30 augusti och klockan är typ mycket 5:50 faktiskt på kvällen. Och jag hade tänkt att börja vlogga lite nu för att Linus ska byta saker på sin bil. Eller han ska inte byta, han ska fixa någonting. Han kommer få förklara sen för jag fattar ingenting. Han håller på att bära den där nu. Han får saker. Men jag har precis varit ute och gått och tränat lite och han har cyklat. Så det är därför jag ser ut så här. Så jag ska sätta mig i verkstaden och redigera en... Är det tungt? Jag ska sätta mig och redigera en video så kommer han få förklara mer vad det är för någonting. Åh gud vad skakig jag är nu. Men Linus, kan du förklara vad det är du ska göra? Ja, jag ska sätta på mina coilovers som jag fick idag. Ja? Ja. Och det där är dem? Ja, det är dem. Och vad ska du göra med bilen? Sänka den. Okej. Vad tror du jag ska göra? Men jag vet väl inte vad du gör. Inte vad vet jag om du ska guppa mindre. Jag har ingen aning. Jag trodde du skulle, höja den. Inte vet jag. Men det funkar ju inte. Direkt från eBay. Fan fula. Vadå ful? Men alltså vad är det där för någonting? Det här. Vad gör den ens? Den kan justera höjden. Jaha. Men var ska den där sitta någonstans då? Bak. På bilen? Ja men vart på bilen? Om du visar. Här under. Jaha, så bakom däcket. Ja, fjädern. Jag ska byta fjäder. Som sagt, jag fattade ingenting. Men Linus kommer få filma lite när han håller på med det. Så det kommer jag snabbspola, så blir det väl inget mer idag. Så kanske jag fortsätter vloggen i morgon eller något. Oj, så jag måste ju... Jag går och filma fjäderben istället. Oj, jag får ramla ner. Vad duktig. Vloggar. Sant. Så. Fan, tog den vägen? Ja, min finger var i vägen. Ligger den i? Vilken? Den lilla muttern, den bara försvann. Den har landat lite där. Hittar du den? Nej, tog den. Måste ändå hitta reda på den här. Skit, rätt. Det är bara att ha den där. Ja, det finns en till här. Ta till. Vi går ta den. Ja, men det är till den sidan. Jaha, behöver du ha två på den här då? Det räcker fan med en. Jag tog ingen. Metallbricka. Det här blir inte klok, jag kommer inte få på det. Du bara kör sådär. Lägg dit den där metallbrickan så kör du bara sådär. Det gick inte. Hoppa gummit av så hoppar det av. Ja, det är... Nej men kör den här. Där. Den där. Kör bara dit om så du inte klämmer sönder gummit och sen är det ju... Ja, sen är det bara att köra så. Har du metallen på andra sidan? Ja. Nu är det bara så att dra fast. Han sitter ju. Det andra är bara en säkerhetsgrej. Då är det bara hoppa att du aldrig behöver ha någon säkerhet. Du måste ha en bra ställning till den. Jag kan gå och bygga en ställning. Jag duschat. De filmade, pojkarna filmade lite. Så att jag har redigerat en video och jag har varit upp och duschat och klockan är 7:30 och jag hade tänkt att spela Sims tror jag. Eller så kan jag bara sitta och kolla på videos för den där videon som jag redigerar håller på att ladda upp för att det ska vara bättre internet här i verkstaden än vad det är hemma hos Linus, för då tar det typ alltså mer än 7 timmar att ladda upp en video. Nu håller de på lite. Klockan är 7:30, så klockan 8 ska jag gå upp och kolla på Idol, hade jag tänkt. Så ska jag äta lite mat också. Får vi se om de fortsätter filma eller om jag ska ta med mig kameran upp eller om de är klara, för det kommer de säkert inte vara, men jag hoppas det. För att jag orkar inte. Vi skulle mysa, jag och Linus, och sen håller de på med det där.
Skitsamma. Nu ska jag sätta mig och kolla på lite videos eller spela Sims. Är de starka? Ja, du ser så himla preppig ut. Är de starka? Du, nej, de är inte starka. Nu är jag på väg hemåt för att klockan är typ 8. Och de håller fortfarande på, så jag kommer väl somna innan de ens är klara. Jag tänkte gå och lägga mig ganska tidigt idag för att jag är ganska trött, så att jag tror jag ska gå och lägga mig vid 9, men vi får se. De har i alla fall satt dit 2 styckna sådana där pinnar, och de ska sätta dit 4, så det är 2 fram kvar, så det kommer ta ett tag. Men jag ska gå in och göra min mat nu. Alltså seriöst, jag har gått hela vägen hem. Nu måste jag vända och gå hela vägen tillbaka. Tror jag att det inte är så långt för att jag glömde mitt jävla fitt Lypsyl. I alla fall, nu ser jag dem. Där. Så nu går jag tillbaka, sen ska jag tillbaka igen. Och sen ska jag kolla på Idol. Och sen ska jag äta. Och ja, hej då! Nu är klockan 8:30 tror jag. Och jag ska gå och slänga min mat. Jag åt sallad och några kycklingnuggets. Jag filmade inte så mycket för jag satt och åt där nere med Linus familj, så att det var lite pinsamt. Men jag har gjort flätor också. Jag sitter och kollar på Idol. Så nu ska jag gå och slänga det här. Sen ska jag gå ner och säga godnatt till Linus. Sen ska jag gå upp och lägga mig. Klockan är nu 9 och jag tänkte gå och lägga mig. Linus har inte kommit hem än, för han är ute och testkör bilen. Så att jag ska kolla på något YouTube-klipp. För att jag vill inte somna innan han kommer hem. Men jag fortsätter nog vloggen imorgon. Jag tror inte att det var så mycket material jag fått ihop idag. Men jag gör så syns vi imorgon. God natt! God morgon! Idag är det torsdag den 31 augusti och jag tänkte ju vlogga idag också. Klockan är nu 6:30 så jag ska ställa mig och sminka mig. Och sen så ska jag gå ner och äta frukost och sen ska jag åka till min praktikplats. Så där, nu är klockan typ 7:30 och jag ska snart åka till praktikplatsen. Och klädkoden är att man får en svart t-shirt och svarta byxor. Så att det är på mig nu, ser helt svart ut. Så kommer jag nog vlogga mer efter praktiken och inte under. Hej, hej! Nu är klockan ungefär 2 och jag och Linus sitter i Kolbäck för att jag ska ta bussen hem. Han kom och hämtade mig. Så gulligt. Och det regnar fortfarande ute. Om man ser på rutan. Vänta. Men nu ser man ju ingenting. Så nu ska vi bara vänta på bussen och sen ska jag åka med den hem. Precis kommit hem och jag satt på mig morgonrocken för att de kläderna jag jobbar i ska till tvätten. Och så ska jag sätta mig i sängen och mysa lite och kolla på YouTube-kanalen The Swedish Family. Och sen så ska jag äta 2 mackor. Och jag ska äta för att jag har inte ätit någonting sedan klockan 9 i morse och klockan är nu 4:20. Nu hade jag tänkt att sätta mig och spela lite Sims. Nu är klockan 6:30 och jag ska gå in och duscha. Jag tänkte visa lite produkter som jag använder i ansiktet både före och efter duschen, så det kommer jag snabbspola så att ni får se det.
var ett tag sedan jag filmade och klockan är nu 8:30. Jag har suttit och kollat lite på YouTube och jag har spelat Sims och duschat som ni såg. Sen har jag kollat på en serie också. Jag måste tipsa er om den. Den heter Red Band Society, tror jag. Society. Ja. Och den är så jäkla bra. Så det handlar om barn som är på sjukhus. Och den är så intressant. Alltså ni borde verkligen kolla på den. Den finns på solarmovie.någonting. Den är så himla bra. Alltså, jag har letat efter den i flera år. För den gick på tv typ 2012 kanske. Och jag har letat överallt. På liksom på Dreamfilm och allting vart den finns. Inte ens på alltså Netflix. Ingenstans. Men så hittade jag den så ni borde verkligen kolla på den. Men jag tror att jag ska avsluta vloggen här nu. För att jag ska redigera den lite. Och sen så ska jag gå och lägga mig faktiskt. Så hoppas ni tyckte om den här videon. Så syns vi i nästa. Ha det så bra. Hej då. You better listen up. Listen up. There's not a thing that